Att sälja med framgång, om att förstå dina kunder och underlätta köp. Hej och varmt välkommen till seminariet Att sälja med framgång som handlar om att förstå dina kunder och underlätta deras köp. Seminariet är en av flera delar i en serie seminarier som är specifikt framtaget för entreprenörer och företagare i startfas. Med detta seminarium hoppas vi att kunna bidra med nya kunskaper och att du ska få inspiration och energi att jobba vidare med de frågor som vi belyser med de verktyg som vi hänvisar till. Detta seminarium är indelat i 4 avsnitt och vi kommer att titta närmare på vilka som är dina kunder, säljprocessen, kundens drivkrafter och köpprocess, val av marknadskanaler, kundens behov och säljarens budskap. Vi introducerade Lean Canvas och denna mall vid vårt första seminarium, du och ditt företag. Om det är första gången du kommer i kontakt med Lean Canvas rekommenderar vi att du tittar på filmen som visar med ett exempel på hur du kan tänka när du fyller i en Lean Canvas. Du hittar länken till filmen Lean Canvas exempel samt denna mall i fördjupningsdelen. Nu när vi ska tala om marknadsföring och försäljning så tar vi med oss de viktigaste byggstenarna i vår canvas. Vi börjar med problem som dina kunder vill ha löst, det vill säga dina kunders behov som du kan lösa bättre, billigare och enklare än någon annan. Att rikta sig mot ett relevant och prioriterat kundproblem är avgörande. Vi går vidare till kundsegment som har problemet och framförallt de som har störst behov av din hjälp. Att välja ut och rikta sig mot rätt kundsegment och tidiga användare handlar om att sälja till de som är mest motiverade att köpa. Det är det bästa och det mest effektiva sättet att komma igång med försäljningen och bygga upp bra kundreferenser. Nu går vi till det värdeerbjudande som du har tagit fram för att lösa målgruppens behov och det värde som kunden är beredd att betala för. Din förmåga att beskriva vilket värde du skapar för kunden och på vilka sätt det är unikt blir viktigt för att motivera kunden att välja dig framför konkurrerande erbjudanden. Idag kommer vi att titta närmare på värdeerbjudande, kanaler och kostnadsstruktur. Vi börjar med värdeerbjudandet. Idag blir det allt svårare att vinna kunder genom att ha helt unika produkter. Därför kommer vi att tala om hur vårt sätt att hjälpa kunden att köpa på enklaste sätt kan vara en del av själva lösningen som gör att vi vinner över konkurrenterna. Vi går sedan vidare till kanaler. Du behöver synas där kunderna finns och det ska vi gå in på här. Att göra rätt kanalval är också viktigt för att jobba så effektivt som möjligt och hålla kostnaderna för marknadsföring och försäljning nere. Sist men inte minst ska vi beröra kostnadsstrukturen. Att trimma sin marknadsföring och försäljning handlar om att trimma sin kostnadsstruktur så att varje kund och beställning driver så lite kostnader som möjligt. Nu sätter vi igång.